heter Örjan Hult och jobbar som snickare. Man kan göra små jobb som är gjorda på en halvtimme. Man justerar ett fönster eller en dörr eller något. Man kan lägga tak, lägga tegel. Det kan hålla på i flera veckor. Och så där håller det ju på fram och tillbaka. Man får väl absolut inte låsa sig vid något. Man måste kunna vara flexibel när man har en servicebil. Min roll som skyddsombud är att se till att vi jobbar med godkända saker. Maskiner framför allt, och när man är service så gäller det ju även bilen. Det är ju vårt arbetsredskap. Jag trivs som snickare alltså, och kundkontakt och hela det där. Det som är roligast på jobbet är nog kanske att man får sköta mycket själv. Allas roll är lika viktiga för att det ska fungera. Och vi måste hjälpas åt för att dra åt samma håll.